Helt säkert minns du skalden Atterbom, som skrev lyxalighetens ö. Så ensam, fattig och med magen tom, han drömde om en ljuvlig mö. I 100 år han sov i hennes famn, bland slott av marmor och kristall. Felicia, så var den skönas namn. Hon dog i slutet knall och fall. Men jag är inte skalden Atterbom, min mö får ej i förtid dö. Nej, jag är herr magister Rosenblom och har min egen drömda ö. Det är 2 rum och kök med sopnekast i någon förstadsbyggnation, där du och jag ska lyst till gök och trast tills vi en dag får folkpension.